Jag känner på mig att jag kommer vinna, så jag har det hela tiden i baktanken. Jag litar alltid på mig själv, jag försöker göra mitt bästa och det är inga konstigheter. Den här tävlingen känns som att den är på allas villkor lite. Jag tycker det känns som att den här är rättvis och jag tror att jag ändå har en bra chans i den här tävlingen. När jag väl fick den balanserad så kände jag att nu jäklar ska jag hålla tills jag inte kan hålla mer. Bonny, du är tyvärr ute. Ja, nu har det gått 5 minuter. Då vill jag att ni flyttar in händerna ett snäpp. Emilio, du är ute. Det kändes inte alls bra att åka ut så snabbt, men ja, att vinna immunitet idag, det skulle varit fantastiskt, men jag känner inte att det är jag som kanske behöver det i första fall. Den som behöver det mest, då kanske det är mellan Linn eller Fia. Linn, du är ute. Nu har det gått 10 minuter. Får ni flytta in händerna ett steg till? Fia, du är ute. När jag stod där och hade 3 killar bredvid mig så tänkte jag för mig själv, nu ska jag ta hem det här. Nu ska det vara en tjej som får immuniteten. Det har gått 15 minuter. Nu vill jag att ni håller med en hand. Fuck. Åsa, du är ute. Benderito, hur går det? Det går bra. Hur går det själv? Fan, det här kan jag stå till imorgon, mannen. Samma här. Har psykkriget börjat lite nu? Det är klart. Trevligt. 5 minuter gick, 10 minuter gick. Och till slut höll vi bara en hand. Då kände jag att nu är det problem. Det chockerar ju inte direkt att det var de 3 starka killarna som stod kvar längst. Men okay, jag hoppas att Nilsson tappar det här nu. Jag känner mig så här. Jag var inte nervös överhuvudtaget. För att jag vet att Sebastian hade inte en chans att vinna. Och jag hade lovat grabbar, så fort han inte ger upp, kommer jag aldrig ge upp. Då armar kommer att falla av. Kom igen, Benderito! Hur mår din axel? Ja, jag håller på att svida, men det är, som jag sa, då måste den falla av om jag ska ge upp. Helt rätt. Hej, jävlar. Sebastian, där är du ute. Kan man byta hand om man vill? Ja, om du kan släppa den i luften och fånga den. Ja, jag tänker göra så här. Kasta upp och sen hålla handen. Testa. Ja, men om du testar det så gör gärna det. Jag tror du kommer ångra dig. Om du är tung, om du klarar det, brorsan. Är vi på riktigt? Den sa att jag har så mycket förlorat ändå. Ska du göra det? Ja. Jävlar, det här vill jag se. Vänta. En... 2
Nej. Abilsson, du är ute. Grattis, Lukas. Du är immun. I örådet. Sonny. Lukas, jag måste säga att jag är imponerad över ditt fokus. Tack så mycket. Nej, jag tycker...